Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Ja, man kan så äppelkärnor och nu bra tid att göra det. Och ja, man vet inte exakt vilket äpple man får. Man kan inte förutsätta att det äpplet man tog kärnor från, att äpplena på det trädet man sen får kommer smaka likadant. Utan det där är en korsning med någonting. Men om man tar äpplen från sin trädgård så har det ju oftast korsats med något annat äppleträd i närheten som också gör ätlig frukt. Så sannolikheten att det blir ganska bra frukt är ändå ganska hög. Vissa säger en på 10, vissa säger en på 5. Jag tror på en på 5, det är mycket roligare. Så om man sår 5 äppelkärnor så borde ett bli gott. Ett kommer nog bli ganska äckligt och 3 blir någonstans där mitt emellan. Men man behöver inte bli ledsen för det. För de som inte är så goda, där kan man ympa på grenar från äppleträd som är goda. Så har man ett bra träd med bra rötter som klarar sig i ens trädgård. Så sår äppelkärnor. Dessutom är det lätt. Man petar ut sina äppelkärnor så här. Och sen häller man dem i ett glas med vatten. Och om det är någon äppelkärna som flyter, som den här, ska man plocka bort den för den kommer inte att gro. Men resten ser bra ut. Då häller vi av dem där igen. Sen låter man dem torka på ett hushållspapper. Det är för att de ska gro bättre. Nu låtsas vi att de har torkat. Sen tar man dem och så tar man en sån här kärl man kan så i. Kanske en godislåda som jag har här med hål i botten. Längst ner sätter man jord med lite näring i. Ovanpå den lite såjord. För när de här gror så vill de inte ha så mycket näring. Men sen när de har kommit upp en bit och rötterna har gått ner så finns det näring. Så behöver man inte så om dem så fort. Så på med många frö här nu för att maxa sannolikheten. Och sen sållar man på lite jord ovanpå. Jag har glömt mitt såll. Och sen kan man ta lite grus ovanpå det. Eller sand. Och sen på med ett lock med hål i. Och sen ställer man det här utomhus. På balkongen, i skjulet, någonstans. Och sen någonstans i april, maj så kommer de här att gro. Sen får de komma upp en bit. Sen planterar man av dem. Sen på några år så har man härliga egengjorda äppleträd. Med unika smaker. Ditt unika äppleträd. Nu är det dags att ta inpris. Genom att man tar grenar från något träd. För att sen i framtiden sätta fast dem på andra träd. Och det är lite coolt för då kan man göra sådana här så kallade familjeträd som är populärt nu. Med frukt från massa olika sorters äpple på ett enda äppleträd. Som har frukt lång tid över säsongen. Jäkligt coolt. Istället för att köpa kan man försöka göra det själv. Och då kan man samla in sånt här ympris. Och det gör man bäst nu. Och då ska man ta från den södra sidan av trädet en bit upp för där växer det bäst. Och då ska man ta årsskotten och se på att de är lite tunnare och färskare. Så vill man inte ta de här vattenskotten som är de långa, smala, utan särskilt mycket knoppar. Utan man vill ta de som har växt lite långsammare och där det liksom finns sådana här små knoppar på. Så nu ska jag plocka lite. Så, jag har samlat lite ympkvistar. Och det bästa med det här är att man kan samla från vänner och familj. Från massa olika sorters äpplen. Har vi de här ungefär kanske 40 cm långa. Och sen ska man förvara dem. Och vill man ha en sån här fuktig tidning så rullar man in dem i den. Inte den här fuktig, men ni får tänka det. Och sen kan man ha den i kylen eller i en jordkällare. Eller man kan till och med ha dem i sand också. Och sen såklart märka upp så man kommer ihåg vilket träd det är. Och sen tar vi fram dem senare i vår när träden har kommit igång. För då ligger dessa lite efter så väcker sen trädet dem när vi ympar in dem. Tidigt i våras tog jag lite ympris. Och sen har det varit kylt i fuktigt tidningspapper. Och nu har jag tagit fram det för nu ska jag ympa på det på ett träd. Och jag sa ju att jag skulle skaffa en expert som visade det här. Och jag hade en expert här, Anders Stålhand, som visade mig. Så nu får ni hålla till godo med mig. Jag har ju gjort det här en gång så jag är ju nästan till en expert. Man tar en bit av ympriset. Det här är från Cox Orange-trädet. Och här har jag ett äppelträd som jag har tagit upp från frö. Och tar man upp från frö så vet man aldrig riktigt vad det blir för frukt. Oftast inte så god frukt. Men ibland kan det bli det. Men jag hedgar lite här och tänkte göra det här till ett familjeträd med massa olika sorter och sen spaljera upp det här mot väggen. Och det gör man så här. Man tar sin lilla ympkvist. Och sen tar man en brytbladskniv. Och sen ska man göra ett snitt här. Vi ska göra en skarvymp. Och då vill man se den lilla knoppen på andra sidan. För där är mest liksom kambium som kan växa fast i den andra grenen. Så gör man ett snitt så här. Och sen ska man försöka passa in det här på grenen där det är liksom lika tjockt. Och så ska man göra motsvarande snitt på den sidan. Lägger vi den försiktigt där. Sen tar vi sekatören. Så klipper vi av den på en lagom nivå. Här kanske. Sen ska vi göra ett litet snitt på denna också. Sådär.
Och sen gäller det att se till att de där passar ihop så bra som möjligt. Eller liksom att kambiet då får max kontakt med den andra. Och sen gäller det att de här håller ihop. Och då kan man använda bast och ympvax och lite sånt där. Men hackvarianten, det är eltejp. Och limmar väl helt enkelt bara ihop de här med tejpen. För de ska hålla sig fuktiga och växa ihop nu under vår och tidig sommar. Sådär. Och sen kan man korta den så att det är sådär 3-4 stycken knoppar sådär. Och vi ser hur det går med den där. Man kanske inte kommer att lyckas 100% första gången man gör det här. Kanske inte ens 50, kanske inte ens 20. Så jag får göra några stycken. Men det är gratis, det är från egna träd. Och det är roligt att prova. Hej! För 2 år sedan gav jag mig på att ympa äppleträd för första gången. Och det gjorde jag det på egna, sådda från kärnor, äppleträd. Och jag tog ympkvistar från egna äppleträd jag hade i trädgården. Och sen ympade jag på med instruktion från Anders Stålhand. Och nu har det gått 2 år. Nu ska vi se hur det gick. Och vill man se hela den här resan så har vi ett specialklipp uppe inne i appen. Går man bara in på tips och inspo så finns den där. Men nu ska ni få se. Jag ympade på 6 stycken kvistar. Jag trodde kanske att knappt hälften skulle klara sig. Men 5 av 6 har klarat sig med den här hackmetoden. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen en som inte fick så här. Och då har jag nu 3 olika sorters äpple. Och har jag lite tur så kan det bli någon blomma här och kanske någon frukt. Och sen har vi ju själva fröträdet som också kommer ge frukt. Kanske är den god, vem vet. Prova och ympa. Det är ju lätt. Lycka till! Thank you.